byts ut på grund av skada omedelbart. Upp, vad trist. Ja, jättetråkigt. Lite... Ser Albin Ekdal står där och tar sig lite mot underbenet. Vaden eller vad det är. Mittbackarna kvar in i straffområdet. Kan vara läge att lyfta in bara. En del spelare har halkat här inledningsvis. Mattan är ganska hård, det kände vi när vi var in. Faraj, som han tar för sig i årets allsvenska. Selina med tre överstegsfinter. Selina. Bra positioner, man har inte riktigt kunnat utnyttja dem, men man har definitivt visat Djurgården att man inte kan tappa boll var som helst här, för jag är beredda på det. TNH tar med fram den här bollen bra. Sen är hymmet omringad av AIK-spelare. Ja. Brytning från Koulibaly. Här är Pitas. Holm, istället Albin Ekdal. Tillbaka spelar från hymmet. Det är bättre. Och så sticker Falenius på den här bollen. Mot tre AIK-are så är han inte speciellt långt. Faraj. Letar, hittar Koulibaly och lägger upp för Selina! Selina tittade runt omkring, så jag tänkte, oj, det var ingen som går på mig här. Press på honom också, under de här löpmetrarna han tagit idag. Ständigt uppe där vid sin gräns, tekniska området. Hymmet får inte tag i den här bollen. Ja. Situationen, Bergvall gör det. Tappar den bollen, Faraj tappar. Och här för Bersan Selina som spelar till Pittas som chippar in 2-0 för AIK. Vilket mål. Sabovic söker Radetinac. Björnström ger bollen till Selina, som tappar den sen. Och frisparken. I know she knows, I know she ain't the one. She calls me every name under the sun. Waste man, lazy, she's mad, she's crazy. She ain't the girl you wanna lie to, but like a fool one day.